Ja, så här lät det i våra nyheter år 2011. En dansk familj med tre barn har kidnappats av somaliska pirater. Ett danskt örlogsfartyg har skickats till området där dramat började redan i torsdags i förra veckan. Då bordades familjens segelbåt av pirater när den befann sig i Indiska oceanen. Det finns 7 personer ombord. Barnen, deras föräldrar och 2 personer till. Båten sägs nu vara på väg in till Somalia. Det är oklart var det danska krigsfartyget befinner sig och vad de har för planer. I förra veckan sköts 4 amerikanska seglare ihjäl av pirater när amerikansk militär försökte ingripa och undsätta dem. Ja, så lät det alltså i nyheterna, och det var den här händelsen som inspirerade min nästa gäst att skriva Efter monsunen. Välkommen hit, Robert Kajell. Tack. Du är idag före detta, alldeles nyligen före detta, stridspilot. Mm. Och det här har du sett i verkligheten. Ja, precis. Jag har varit nere i området och jobbat som militär med den helikopterdivision som jag var chef över under ett antal år. Mm. Du var också överste löjtnant, och den erfarenhet du har, den delger du alla läsare i den här boken. Ja. Därför att det här är mycket fakta som du känner till väl. Ja. Den här händelsen, vad kommer du ihåg av den själv? Det var ju det som redogjordes i medier och så vidare. Mm. Hur den här familjen tog som gisslan. Och de är ju inte de enda som har blivit tagna på det här sättet. De satt i fångenskap under en... Ganska länge. Ja, och det var ju högst osäkert hur det skulle gå. Mm. Det var ju uppenbart att de inte mådde bra, att de behandlades ganska illa. Att det pågick ingen vet väl egentligen vilken lösensumma som betalades. Nej, det var ju hemligt. Ja, och vem som betalade inte heller, så att säga, offentligt. Man kan väl säga att i verkligheten så klarade de sig. De klarade sig. Den här familjen. Ja, det fanns andra familjer som inte klarade sig. Nej. Men du, innan vi går in på den här spännande romanen, så undrar jag, hur såg ditt jobb ut som stridspilot och helikopterförare? Alltså, vi var nere tillsammans med fartyget HMS Karlskrona 2010, då Sverige ledde hela insatsen utanför Somalias kust. Och det vi gjorde med helikopterna var att vi stod i beredskap ombord på fartyget och inväntade mer eller mindre att handelsfartyg skulle anfallas av pirater. Och då försöker man starta och snabbt gå emellan. Samtidigt, det här känner svenska folket rätt lite till om. Ja, det har talats förhållandevis lite om det. Folk har ju hört att Sverige lite diffust var nere och jagade pirater, men att Sverige ledde en väldigt stor operation, det är det få som har en uppfattning om. Vi har en karta. Vi kan väl titta lite grann på kartan så man är med dig var vi befinner oss någonstans. Ja. Det här är... Precis. Och Djibouti är den här lilla vita fläcken som ligger i det gröna där. Ja, Djibouti är ett litet land som ligger i inre av Adenviken. Mm. Och det är där alla militärer i området utgår ifrån. Mm. Fransmännen och amerikanerna har 2 väldigt stora baser. Och det var så att säga vår hemmahamn under operationen. Men vi låg ofta väldigt långt ut i Adenviken och långt ut i Indiska oceanen. Så att nå dit med flyg var inte... Det gick inte. Och det hade tagit fartyget ibland så mycket som en vecka att ta sig dit. Om man då tittar, vi har en bild på en båt som lika gärna kunde vara en fiskebåt, men det kunde också vara något annat. Det här var ett sånt... Där är ju mer... Ja, där var det där helikopterna. Men det är en annan bild jag far efter. Vi ska se om vi hittar den. För det är ju det ni ska avgöra då när ni närmar er... Den där båten till exempel, kan du berätta om det? Ja, alltså, dels är det så att man... Är det här dina egna personliga bilder? Ja, det är inte jag personligen som har tagit bilden. Det var den fotograf vi hade med ombord. Ja. Men det är från tillfälle. Ja, det är från den insatsen. Dels är det så att man reagerar på piratattacker, men sen så försöker man vara proaktiv så att man spanar av i området, försöker hitta pirater, var de håller till. Och ofta så är det så att de kapar mindre båtar av den här typen och använder dem som moderfartyg. Så då har de en sån här båt och utgår ifrån, och sen har de små, snabba så kallade skiffar med sig. Så att vi åker omkring och gör inspektioner av fartyg. Flyger? Ja, flyger för att hitta dem, och sen så kommer man med fartyget och bordningsstyrkan för att gå ombord och kontrollera om det. Det här skulle kunna ha varit en fiskebåt. Ja, och ibland är det fiskebåtar, ibland är det... De fraktar gods, jätter, vad det nu kan vara. Och ibland så träffar man rätt då, så är det pirater som har tagit den. Mm. Och då kan man ju så att säga avvärja väldigt många piratattacker. Så när man närmar sig den här båten så skulle det kunna sticka ut plötsligt
AK4 eller... Ja, ja, alltså väldigt många är beväpnade där nere. Mm. Och det förekommer väldigt mycket vapen. Så att den generella stämningen är ju väldigt spänd. Men du, varför vet vi så lite om det här? Det låter som att försvaret liksom ligger lågt med den här operationen. Ja, jag skulle säga att det är inte så att försvaret har legat lågt med det eller försökt dölja att den pågick. Så var det absolut inte. Men det känns lite grann som att det stämmer inte riktigt med en svensk självmedvetenhet, vår svenska självbild, att vi håller på med sånt här. Neutralitets... Ja, det är alliansfrihet och att vi har någon slags bild av att vi inte befattar oss med våld riktigt. Vi har ett problem med det. Och då det faktum att länder som Storbritannien, Frankrike och Tyskland underställer väldigt stora resurser, en svensk amiral som sedan leder stora operationer. Mm. Det är inte riktigt den bild vi har av oss själva. Kan du berätta om en operation här? Man får ju följa det i boken. Ja. Men kan du berätta hur det var i verkligheten? Ja, det är ju allt möjligt. Dels att man spanar på piratkamper för att hålla reda på var piraterna är någonstans. Mm. Dels att starta och avbryta piratattacker. Mm. Sen är det också en väldigt viktig del av det här är att man eskorterar mat in till Somalia. När vi var där nere var det 4 miljoner människor som svalt. 4 miljoner? Ja, och då transporterar man in mat från huvudsak hamnar i Kenya. Och de här mattransporterna som befolkningen är beroende av, de anfalls av pirater och inte minst då av Al-Shabaab, den terrororganisationen i Somalia. Så att det är avgörande att få in de här mattransporterna. Så det... Hur mycket fara för ditt eget liv har du varit med om? Det där är ju svårt att liksom gradera. Naturligtvis var det farligt. Det fanns stora risker som hade kunnat innebära att vi hade hamnat i vattnet. Det fanns risker som innebar att vi hade kunnat hamna på land i Somalia. Och det vill man ju absolut inte bli tagen av jihadister. För det var kollegor till dig som blev? Nej, det var inte några svenska kollegor som blev. Och andra länder från andra. Det har ju hänt andra länder. Ja, för det är det man har hört om. Ja, precis. Ja. Och det är en väldigt stor risk. Nu skedde ju inte det, men de där möjligheterna finns. Och det tänker man ju på dagligen. Det man normalt när man flyger kanske man är mest rädd för att helikopter ska gå sönder, att motorer ska lägga av eller något sånt där. Men här blir det en kombination av saker. Är det så att någonting händer med helikoptern och jag måste nödlanda så kanske jag går ur askan i elden. Det bästa är ju inte att hamna i Somalia. Du är kritisk på många punkter till försvaret eller har varit och nu är du friare att tala om det. Vad är din främsta kritik? Ja, jag skulle inte säga så mycket att jag är kritisk till försvaret så mycket som till hur vi hanterar försvaret, försvarsfrågor och så vidare. Snarare politikerna. Ja, och det allmänna debattsamhällsklimatet kring de här frågorna. Hur förhåller vi oss till såna här frågor som har att göra med vad som är viktigt för oss? Och hur öppna ska man vara inför svenska folket och skattebetalarna? Ja, faktiskt? Inte minst. Ja, absolut. Vad är det vi använder pengarna till? Och vi befinner oss just i en situation där vi fortfarande ger sken av att ha ett försvar som vi inte har. Det är fortfarande så att politiker och kanske militärer till viss del upprätthåller en bild som inte stämmer. Mm. Vi kan inte på ett seriöst sätt... Varför gör vi så, tror du? Gör politikerna så, skulle jag säga? Jag tror att det har att göra med att vi har hamnat i en situation som är så djupt... Det är ingen som tycker att det här är bra. Och vad är det här, alltså? Och det är att vi har ett försvar som inte fungerar, som inte kan lösa de uppgifter som vi tycker är rimliga. Mm. Inte minst gentemot den situation vi befinner oss i. Och att rätta till det här är många reda för skulle kosta så mycket politiskt och ekonomiskt att man är rädd för att tala helt öppet om det. Och då försöker man det styckevis och delt rätta till små saker. Hur var det att jobba med det här uppdraget och inte och veta att det här förstod man inte hemma? När du kommer hem så förstår folk inte riktigt vad du har gjort. Alltså som en äventyrsroman. Ja, så är det. Det var ju som en äventyrsroman. Och när vi var där nere, vi var ju helt fokuserade på att förhindra pirater, eskortera matsändningar. Men de frågor vi fick hemifrån, de gällde hur vi hanterade sjösjukepiller och om vi sopsorterade på rätt sätt. Det var aldrig någon som frågade huruvida vi tog pirater eller hur väl vi löste uppgiften. Ja, vi avbröt styrkan som Sverige ledde. Hela det här sammanhanget avbröt mer än 100 piratattacker. Oj. Så att det var ju... Gjorde ni med piraterna när ni bordade de här fartygen? Jag ska säga så här, 9 gånger av 10, så om piraterna inte har gjort något allvarligt, alltså dödat människor, så avväpnas de och släpps igen. Därför det är för politiskt, juridiskt komplicerat att ta in dem. Har de gjort något riktigt allvarligt, dödat människor, då tas de in och rättsförs. Och då... I landet? I de länder som har drabbats. Så att, det finns ett antal pirater som sitter fängslade i Europa och USA till följd av förfärliga saker som de har gjort.
Hur var det för dig själv? Var du rädd eller kände du att vikten av det här uppdraget liksom... Det är en kombination av allt det där. Det kändes på plats som om vi åstadkom oerhört stor förändring. Ja. Det var avgörande det vi gjorde. Och det var avskräckande också det ni höll på med. Ja, i allra högsta grad. Mm. Samtidigt är det naturligtvis så att man hanterar rädsla. Man är rädd. Man är jätterädd ibland. Mm. Och det är viktigt att man i ett sånt där sammanhang med dem man jobbar med är öppen med det. Mm. Att vi är rädda ibland. Det här är inte ofarligt. Mm. Hur ska man under så lång tid... Och då är det inte sjösjuka det handlar om. Nej, det är inte sjösjuka. Nej, det är inte sjösjuka. Mm. Det är... För livet är man rädd. Ja, precis. Så är det. Hur ser det ut idag när du har lämnat det här området? Och... Ja, när vi var där nere för några år sedan, då var det minst en piratattack om dagen. Mm. Nu är det mindre än en i månaden. Så det har hjälpt att avskräcka med de här operationerna. Ja. Du Ernst Grip. Mm. Heter din hjälte, får man säga. Ja, precis. En väldigt modig person som trotsar rätt många regler och går över många... Skacklar. Ja. Skacklar och förbjudna linjer ibland också. Är det mycket av dig i honom? Det är nog en hel del av mig. Ja. Gjorde du sådana saker? Jag skulle vilja säga så här att nej, alltså att följa regler är väldigt viktigt. Mm. Men man hamnar ofta i väldigt svåra dilemman. Mm. Är det uppgiften som ska lösas eller är det att det här pappret har ett utgånget datum så vi kan inte flyga längre? Mm. Ska vi förhindra piratattacker? Ska vi se till att de får mat? Eller ska vi gå på att det här papprets datum har utgått? Mm. Luddiga politiska direktiv, vad är målsättningen? Mm. Man sitter i helikoptern och ser... förfärligheter. Mm. Och det är verkligen moraliska dilemman som ni hamnar i, får man en känsla av. Ja. Så är det. Ja, den är oerhört spännande den här. Nu har vi inte pratat så mycket om den, men det är ju det liv som du beskriver här som faktiskt... Ja. Mycket av det här bygger ju på verkliga upplevelser och dilemman. Jag skulle vilja säga så att det jag vill beskriva... Man kan säga så här, att jag har upplevt någonting, jag har något att berätta. Mm. Och det har inte bara att göra med situationen där nere, utan det Sverige vi lever i, som har kopplingar till världen. Mm. Syrien och Somalia finns här. Vi finns där. Mm. Det finns människor som ytligt sett inte har någonting med varandra att göra. Grabbar i förorten, välmående medelklassfamiljer. Som i den värld som vi har, inte bara i fiktion utan på riktigt, har starka kopplingar. Nej, men man lärde sig mycket av läsaren och samtidigt är den väldigt spännande faktiskt. Efter monsunen. Mm. Tack för att du kom hit. Tack så mycket.